Nu lanserar vi utmaningen. Utmaningen är öppen för alla. Så oavsett om du kommer ifrån en kommun, ett företag, en organisation eller ett nätverk eller är en privatperson, är du välkommen att anta utmaningen. Utmaningen går ut på att få fler som står utanför den digitala gemenskapen att hamna i den. Alla insatser som leder till ökad digital delaktighet kan vara med och tävla i utmaningen. Men vad får man då, tänker ni kanske? Jo, så här är det. 6 stycken insatser för digital delaktighet kommer vinna 10 000 kronor vardera. Och som att det inte vore nog så får man också åka på en arrangerad resa ner till Bryssel. Det kan bli som en liten digidelresa med EU-kommissionen, kan man säga. Och dessutom fick jag precis reda på att Kungliga biblioteket vill också göra något. Så att ni kan fortsätta att skicka in saker ni vill göra. Men de kommer också att göra en dag där de vinnande bidragen får dela med sig av sina erfarenheter. Och den dagen kommer alla ni digidelare och alla ni där ute också att bjudas in till. I juryn för utmaningen sitter representanter från SKL, Linnéuniversitetet, User Awards, IT- och telekomföretagen, SeniorNet Sweden och .se. Vända blad. Och till min stora glädje står våra samarbetspartners här tillsammans med oss digidel på scenen. Och de är ju redo att svara på frågan: varför är digital delaktighet viktigt för er? Och varför tycker ni att man ska anta utmaningen? Säg vilka ni är och skicka micken. Eller som jag säger, pass the mic. Tack så mycket. Anneli Rosvall Ljunggren, generalsekreterare på Folkbildningsförbundet. Studieförbundens intresseorganisation. Och studieförbunden är med i Digidel-kampanjen för att fler människor ska få möjlighet att vara aktiva och delaktiga fullt ut i samhället. Och tillsammans med biblioteken så märker vi också att vi når de grupper som inte idag använder internet. Och vi har fått med oss många fina exempel idag på att lust och intresse är oerhört viktigt för lärprocessen. Och det är vi duktiga på i folkbildningen att ta tillvara på. Vi vet att det är aldrig för sent att lära nytt och lära om. Ja, Anders Nord, ansvarig för demokrati och delaktighet på Sveriges kommuner och landsting. Vi tycker det här är ett jätteviktigt upplägg nu att gå vidare inför det sista avslutande året nu på den första delen av kampanjen. Och det finns jättemycket bra kunskap och idéer ute i landet. Ni gör jättemycket spännande och innovativa och kreativa insatser. Och de vill vi lyfta fram ännu mer så att många fler kan lära sig att göra också bra insatser. Så att kom igen och anta utmaningen. Tack så mycket. Ja, jag heter Pernilla Baralt och jobbar för EU-kommissionen här i Sverige. Och vi är också jätteglada att få vara här på scenen tillsammans med er. Och varför är det viktigt med digital delaktighet för oss i EU-kommissionen? Jag ska säga två saker. Det här är verkligen en stor del av EUs tillväxtstrategi. Vi vet hur svår situationen är i Europa runt om och ännu mer så i Sydeuropa. Det här att utnyttja den digitala ekonomin och samhällets digitaliseringsmöjligheter fullt ut, det är en jätteviktig del av att ta oss ur den här krisen tillsammans. Och nummer två, det här är en jätteviktig byggsten för att skapa medborgarnas Europa. Att verkligen ha en chans över gränserna. Och det här är ju internet så fantastiskt, att över kulturer, faktiskt över språk. Ni vet, vi har 23 gemensamma språk i EU, att kunna kommunicera. Och varför ska ni anta utmaningen? Jo, det är ju så att ni har fantastiska exempel. Sverige ligger väldigt väl till i EU vad gäller att skapa digital delaktighet, även om det inte är färdigt här. Och Sverige måste fortsätta utvecklas, lägga ribban ännu högre, inte minst för att kunna dela med sig av de här goda exemplen runt om i EU. Så jag hoppas och ser fram emot att läsa alla bra förslag och titta på det som kommer. Tack. .se slår fast i sina värderingar att vi ska ha ett internet för alla i Sverige. Och vi har jobbat länge på det här området. Och därför är det helt naturligt för .se att vi ska jobba med den här utmaningen.
Tack. Vi i DigiDel är jätteglada över att ni är med och bidrar till utmaningen. Från och med denna minut, nu, fram till 15 april 2013, går det alltså att anta utmaningen och lämna in bidrag. Mer information om nomineringar och spelregler och annat hittar ni på digidel.se/utmaningen eller i foldrarna som ligger på era stolar. Innan vi går av scenen vill vi visa er en liten film som vi har tagit fram till er som ni gärna får sprida och använda er av. Jag hoppas att ni alla vågar, vill och kommer anta utmaningen. Isak spelar filmen och tack för oss. Det här är Astrid. Astrid väntar på bussen. Det har hon gjort ganska länge nu. Vad Astrid inte vet är att busslinjen lades ner för flera veckor sedan. Vad hon heller inte vet är att bussbolaget publicerat massor med information om nedläggningen på internet. Nu handlar inte det här bara om äldre. Idag står över 1 miljon svenskar utanför den digitala gemenskapen. Du kan vara med och göra någonting åt det. Har du en bra idé för att få de som står utanför att hamna mitt i? I så fall tycker vi att du ska anta utmaningen. Knappa in adressen, du som vet hur man gör, och läs mer om hur det går till. Så där ser jag.